Natten i Hideaway med Victor, den var underbar. Åh, det var så mysigt. Det var galet. Ja, det var sjukt nice. Värsta natten. Det var jätteskönt att spendera natten med Karin. Vi har alltid trevligt nattetid. Jag älskar att de vill att det ska bli så här walk of shame. Nej. Det är walk of fame, hallå? Jag dör. Och när man lämnar Hideaway, då får Johan en anledning att luftjucka. Du ser känns i morgon. Vilken kul röst du då. Nej, det var otroligt skönt. Alltså, det var... Ja, det var mysigt. Alltså, jag dör. Hur var det? Alltså, det var så skönt. Alltså, jag fick typ så här en känsla av hur allt kommer vara utanför det här sen. Var det bättre andra gången än på oss? Det här var mycket bättre. Förlåt, Mattias, men det här var annan nivå. Typ. Ja, men jag förstår. Ja, det går inte att jämföra. Nej. Nu var det dessa känslor inblandat. Precis, det är annorlunda. Exakt. Okej, Mr. Hideaway är på väg ut. Spela Latin Lover-musik nu. Kolla, han är ju helt glad. Det var skönt att få egen tid i alla fall. Men jag fattar. Ja. Det var typ det skönaste egentligen. Det känns som att detta gjorde så att vi kunde ta nästa steg i relationen. Och ja, vi är tajtare nu än någonsin. Var ni uppe sent eller? Nej, vi snackade typ hela natten. Var det så? Ja. Det var trevligt igår. Ja. Så ni har mer eller mindre inte sovit någonting? Ja, typ.